Så, då ska vi köra på den nya vägen de gjorde mellan Eriksdalsvägen, där de byggde om. Så att nu är de klara. Då kör vi lite på Google Maps, tänker jag, på den nya vägen. En buss, jag heter Sjöbo. Så. Från och med här börjar den nya vägen. Så allt detta är nytt. Ja, 2024. En bro eller något. Ja. Fint. Ja, ett högt betyg såklart. Du har byggt bra mot. Där var någon som spelade hög musik. Nej, det är sommar så. Vi ska en bit till. Är väldigt fint med åtta dagar faktiskt. Räcke och överallt. Det är fint. De har ju lagt ner ett bra jobb. Faktiskt. Ja, det är så här långt var det faktiskt. Så att, ja. Den nya Ystadsvägen, de renoverar och bygger om. Ha det bäst!